Nu är det dags för koppartånglaken vi ska göra. Då har vi en 11 cm tixare. Sen har vi True Coat från Joe Peterson. 50-50 blandat. Som vi ska ha kopparpigment i. Rent kopparpigment. Vi behöver ganska rikligt med det. Jag slänger in lite grann så här. Börjar sådär ungefär. Ser nästan ut liksom som ren koppar. Tar vi tixaren, pensel. Kolla vilket fantastiskt vackert. Det är helt levande ut. Ser ut som en träbit nästan. Ådringen på en ekbit eller någonting. Helt magiskt. Älskar det här. Så tacksamt att hålla på med det här. För att det ger liv i betet på ett väldigt naturligt vis. Som organiskt. Jag föredrar levande beten. Mot när det är statiskt liksom. Det får gärna vara lite skevt och vint. För mig så får det liksom, det får patina. Det får ett levande karaktär. Precis som vi människor är. Vi är alla lite olika och skeva och ej och liksom. Det vackra ligger oftast i någonting som är lite skevt. Sätter vi den här rackaren i hjulet. Så får den torka 6-8 timmar. Och sen tar vi och målar den till en tånglake. Nu är det dags att måla de kopparfärgade små godbitarna. Vi ska göra en liten tånglake-variant med väldigt enkla medel här. Det är fin, helt magiskt. Egentligen skulle jag bara vilja ha den så här. Men det ska jag inte, för jag måste göra annat också. Så vi målar en liten enkel tånglake-variant här. Vi kommer att använda oss av lite vit färg, svart färg och lite fluorange. That's about it. Börjar med vit. Kör vi bara buken på den här i vit. Bara lite enkelt så att det blir en liten brytning i det. Liksom. Nu tar vi och blåser rent sprutan. Gör rent den lite grann. Så ska vi ladda den med lite fluorange. Nej, vi ska inte ladda den med fluorange nu. Vi ska ladda den med svart. Jag bara gör. Svart blir det. Vi tar lite svart. Så ska vi hitta ett härligt mönster till den här. Där vi har den. Ja, den. Vi har den där tar vi. Det här mönstret tar vi. Det här är så kallad tyll. Som man brukar ha som ett överhäng i gardiner eller en bröllopsklänning eller någonting. Men det passar superbra till beten. I USA kallas det här mönstret oftast för lace. Väldigt många så här traditionella gamla old school topporter med beten och ofta walleye-färg görs med den här typen av mönster. Så att det blir lite naturligt. Nu kan vi bara visa en gång hur det blir så här. Då vill jag ha... Då kan man mäta ur så här, för jag ska inte måla hela betet med det här. Utan jag vill bara ha kontrasterna ifrån det. Så då mäter jag ut så här någonting. Och så håller jag bara här. Det blir som en skön liten skog här. Så gör vi samma på alla sidan. Och då, tänk på det, om ni målar mycket. När ni håller på med nät och tyll. Vänd på dem lite då och då. För att annars så slutar det med att det blir väldigt blött på den här sidan. Och det gör att det kommer slabba ner betet sen när ni målar. För det, man ser inte att det blir så blött. Men det blir det som fan efteråt. Så vänd lite på den lite då och då. Så får ni liksom en skön rytm i ett målande liksom. Och sen kör vi bara ryggen på den här. Då vill jag bara att det är lite tunt så att den här metalliken kommer igenom. Väldigt naturligt och härligt. Så gör vi en liten brytpunkt på ögat. Så. Så. Right. Då ska vi bara blåsa ur den här. Göra rent den. Lite mer vitt. Och sen orange. Sen är den färdig. Börjar med det vita.
kör vi en vit prick på huvudet. Så. Jag gillar att få en liten vit brytpunkt där. Då när den här går lite sida åt sida, då kommer den ge ifrån sig lite fin flash här. Det blir en extra huggpunkt för fisken liksom. Så. Så, gör vi rent slutan nu. Och så tar vi och kör det orangea. Sen är det dags att signera och lacka. Jag ska torka lite först då, såklart. Men, ja. Då är det bara så enkelt. Bara en orange liten brytpunkt här. En orange haka. That's it. Okej, nu är det dags att signera och sätta på ett öga och lacka de här grejerna. Det är egentligen här för mig som betet får sitt liv liksom. Jag har den här lilla tånglaken här. Koppartånglaken. Ska vi signera den? Och då, man kan signera med massor med olika typer av pennor. Silverfärg, guldfärg och så vidare. Men den här tänker jag faktiskt använda vit på. Jag tycker det är lite härligt med vitt. Och då, alla pennor är så här, de är lite skakiga. Och sen är det viktigt när du signerar med en penna på betet att färgen är torr. För annars kommer det se för jäkligt ut. Plus att färgen kommer krypa in i spetsen på pennan och pennan blir förstörd. Så, vi kör då. Och den här, jag brukar signera med årtal. Den här är, det är 2017. Så det är 17. Så, that's it. Och sen ska vi ta och sätta på ett öga. Jag ska bara hämta lite superlim också. Vi ska köra en färg på den här tänkte jag som heter Prisma Red. Kan du hitta den här? Här är den, Prisma Red. Den här blir klockren på den här. Tar du den? Så. Och då gör jag alltid så att jag sätter på en liten droppe superlim bara för att förstärka ögat. Så tar vi det här Prisma Röda ögat. Sätter den där. Klart. Och så gör vi samma som på baksidan. Nu bara låta den torka lite snabbt. Och sen ska vi lacka den. Okej, nu är det dags för lilla godisen. Koppartånglaken. Vi lackar den med lite 2-komponents epoxy. Med Mother of Pearl 02 glitter i. För att få lite extra bling igen. Kolla in när den här kommer förvandlas. Svagt litet härligt glitter här. Det bara kommer fram i små lägen. Fantastiskt vackert. Sätter vi den här lilla goingen i hjulet i 24 timmar. Sen åker vi ut och kör sniprally. Bam. Här är slutresultatet då. Vår vän koppar tånglaken. En liten naggande god snipraket. Ja, du får stora änder på den här också. Den är perfekt klarvattensfärg där. Kopparen den ser verkligen ut som det är som en träbit med lite metallic i. Alltså. Testa den här. Testa att använda det här pulvret på det här viset. Ni kommer bli överraskade hur otroligt effektfullt det blir. Coolt. Riktigt coolt.